hoppas ni mår bra och ni är förväntansfulla och glada. Och förhoppningsvis utvilade trots all julklappshets. Jag vet i alla fall att jag mår jättebra. Jag älskar julafton och det ska bli så mysigt att få fira jul med min familj. Jag vet att ni kommer vara superupptagna med ert. Så idag så tänkte jag hålla en ganska kort lucka. Och sen egentligen i den här luckan vill jag bara mest tacka för att ni har följt mig. Och faktiskt erkänna att det ska bli så skönt att inte behöva filma exakt varje dag. Så efter dagens lucka så kommer jag ta en paus på några dagar. Men det kommer inte vara lång, mindre än en vecka. Så det kommer upp ett videoklipp snart igen som inte är en jullucka. Hur som helst hörni, årets sista sponsor är upplevelse.com. Och de har ju varit med i den här julkalendern väldigt många luckor nu. Men de är ju så himla bra för att de levererar verkligen presenter som är unika. Och sådana som ger er minnen för livet. Dessutom, det är en perfekt julklapp ifall man har glömt köpa julklapp till någon. För man kan enkelt skapa sig ett cyberpresentkort på deras hemsida. Så det är ett litet hett tips ifall ni kommer på nu. Bara, oh shit, min mormor kom, jag glömde bort att ge en julklapp. Ja, då har ni lösningen där. Och dessutom så kan ni använda koden KISSIS16 för den ger er ju 15% rabatt. Hur som helst, det de är med och tävlar ut idag är en lyxig chokladprövning. Och jag vet ju, jag älskar ju choklad, det är det bästa jag vet. Och jag vet att många utav er älskar också choklad. Så perfekt till oss som gillar choklad, eller ifall man har en kär och nära som gillar choklad. Så för att ha chansen att vinna dagens lucka vill jag att ni ska svara på den här frågan. I vilka orter kan man åka och testa på den här chokladprovningen med upplevelse.com? Såklart vill jag ju att ni svarar ner i kommentarsfältet, precis som vanligt. Inga konstigheter. Och sen så kommer jag dra en vinnare om några dagar. Och ja, alltså hörni, det var det. Det var årets julkalender. Verkligen tusen tack för alla er som har följt mig. God jul, gott nytt år. Vi hörs snart igen och återigen, tack för att ni har tittat och tack för att ni har kommenterat. Ni är bäst och jag hoppas att ni har varit nöjda med alla fina priser som man har kunnit vinna under de här 24 dagarna. Och också stort tack till Torn som har gjort det här möjligt och stort tack till alla sponsorer som har varit med och bidragit med de här fina luckorna. Puss, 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 puss.